It's seen. Yeah. Hey. Rätt att läka. Ett syn är lätt att läka. Ett syn är rätt att läka. Är det rätt att läka? Okay. Ett syn är rätt att läka. Är lätt att äga? Nej! Ett syn är rätt att läka. Alltså är rätt eller lätt? Rätt. Rätt är rätt att röka. Räkna. Ett svin är lätt att röka. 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 Räkna. Röka. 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 Nej. Äta. Öka. Röka. Nej, öka. Röka. No. Röka. Ja, öka. Röka. Röka med pengar. Nej. Röka. Röka. Nej. Röka. Röka. Nej, nej, nej. Röka. Nej. Han lägger trutla, okej? Okay? Tänk när han går ut i skrivning och lägger trutla. Trusor? Nej! Okay.